Hur var det att känna att du hade publiken med och de skrek ditt namn? Hörde du det? Ja, det hörde jag faktiskt. Det var jätteskönt och det varmde absolut. Vad tyckte du annars om liksom själva derbykänslan? Fanns det någon sån? Ja, det tycker jag absolut. Jag menar, det var en otrolig ljudnivå på läktarna och sådär, så det var härligt. I sista var det en känsla av att tänk om jag får hålla nollan? Nej, jag tänkte inte så mycket på det utan jag försökte fokusera på att göra en bra prestation. Liksom. Sen om man håller nollan eller inte tycker jag inte spelar så stor roll. Bara man vinner matchen så är det bra. Vi spelar väl på lördag nästa gång tror jag. Vad är tankarna om att få spela den matchen? Jag vet inte, Victor har gjort det otroligt bra så att jag har spelat bra en match. Han har spelat bra varenda match i princip så vi får väl se.